Om ni tycker att jag ser lite annorlunda ut idag så är det för att jag har tv-sminket kvar. Jag har precis varit på Sveriges Television och pratat om mobilförbud i skolorna. Och då är jag lite så här, tv-sminkad så ni får passa på att njuta av det. Det är inte vanligt i min lilla gerillaproduktion av en sak idag att jag har tv-kavaj och, och eh, tv-smink men, eh, men så är det. Och jag kommer direkt därifrån så det här spelar jag alltså in på Torsdag kvällen och så lägger vi ut det som fredag morgons en sak idag. För vad jag vill prata om är just det här med Sveriges Television, traditionella medier och i det här fallet då Aktuellt som alltså sänds klockan 21 på eh, TV2, SVT2 och som man kallar för ett fördjupande nyhetsprogram. Och det här är en, en produktion som drar stora resurser. Man skeppade ner Sofia Miriams dotter ifrån Sundsvall för att prata metoo, ett stort ämne som fick sju minuter. Man skeppade upp mig ifrån Helsingborg vilket jag naturligtvis uppskattar men ändå, vår diskussion om mobiltelefoner och mobilförbud i skolan det fick ett, ett två minuters inslag och sen knappt fem minuters diskussion mellan mig och en snubbe som heter Anders Hansen. Och det här är ju, det är lite bisarrt i mina öron när man kallar en sju minuters, ett 7 inslag för fördjupande. Jag menar, hur mycket fördjupning hinner man med där egentligen? Och, och hur mycket eldar man för kråkorna när man har de här enorma resurserna runt omkring? Och, och jätteduktiga människor. Jag menar Nike Nylander som var vår samtalsledare jag, jag, man märkte verkligen hur insatt hon var i det här och har varit jätteproffs igenom hela, hela uppsnacket och så. Och, och jag har ju varit med ganska mycket i tv och märker det varje gång att liksom, man gör jobbet och man gör det väldigt bra. Men sen när det ska ut så blir det snuttifierat. Och det där är ju så paradoxalt för att det är precis det man brukar anklaga de, de digitala och nya och sociala medierna för att de är så rackans snutifierade Samtidigt är det ju så här att det, det finns ju hur mycket som helst av, av mig om ni går till, till Youtube och söker. Eller Anders Hansen då den här psykiatrikern som var min motpart och min, min diskussionspart i frågan om mobilförbud i skolorna. Där kan man hitta föreläsningar på 40 minuter, på en timme och 20 minuter där man verkligen kan fördjupa sig i vad han tänker och tycker. Det finns intervjuer och mitt favoritexempel är annars när man pratar om snuttifieringen på Youtube, att det är det enda stället där du kan hitta alla Barack Obamas tal i fullängd liksom. Oklippta, oredigerade och det är väl en helt underbar resurs. Eller titta på vad Salman Khan gjorde med Khan Academy eller det som sen blev Khan Academy där han lade ut mattelektioner och ja men ni vet, det finns ju så otroligt mycket material och det finns så i och med att inte utrymmet sätter begränsningarna på internet så kan man verkligen fördjupa det. Och jag hade ju gillat om efter, efter vår korta samtal i, studien, i studion med sändning ut på SVT2. Om vi hade kunnat fortsätta det samtalet efteråt, ut på deras Youtube-kanal eller ut på SVTs Facebook-sida och låta samtalet, alltså när vi nu ändå har gjort så mycket förberedelser alla inblandade runt här varför inte låta samtalet ta plats? Och varför inte passa på när Sofia där ändå är i studion att, att hon hoppar in och är med i det samtalet och jag hade jättegärna varit med och diskuterat metoo också. Då kunde Sofia och jag stått bredvid varandra och, och ja ni vet. Jag tycker det är synd. Sen ska vi inte bortse från att, att sociala medier och digitala medier är speciella på ett annat sätt också. Och det är när jag, när jag tittar nu på en del av diskussionen på eh, skoltwitter som vi brukar kalla det. Det är inte vackert att se och om de människorna som sitter och skriver där på riktigt och på allvar jobbar med våra barn, då har vi ett mycket, mycket större problem i den svenska skolan än mobiltelefonerna. Det kan jag garantera. I alla fall, det jag tycker vi ska ta med oss ifrån den här, den här en sak idag det är kraften och kapaciteten i att låta samtalet och låta diskussionerna och på riktigt låta fördjupningen ta all den tid och all den plats och all den kärlek vi kan ge den i de digitala kanalerna. Så om du tycker att någonting är oavslutat i en diskussion på Sveriges Television kicka igång din egen kamera, starta en backchannel och, och Låt, eh, låt samtalet och fördjupningen flöda. Jag tycker det är ett, ett ansvar vi alla har nu när vi faktiskt har den möjligheten.